Tjena allesammans! Kul att ni kunde komma hit. Nu, i denna video, då ska vi göra en challenge på Fortnite. Vi ska försöka göra Brutus, den här man ska sno security plants ifrån The Yacht, The Rig eller vad är det, från The Shark. Ska vi försöka ge oss på. Det är väl det sista för att låsa upp något skin eller någonting. Jag vet inte riktigt vad det är, men jag tror det. Jag är ju nybörjare på Fortnite, så vad vet jag. Men vi kör igång så får vi se vad vi lyckas med. Vi slänger in i spelet med en gång. Här då ska vi gå in på Brutus. Och då kan man ju välja om man... Jag ska se här om jag förstår det rätt. Shadow eller Ghost. Och då har vi här. Steal security plans from the rig, the yacht, this. Or the shark and deliver them to Ghost. Och här kan man välja vilket man vill ha. Om du vill ha den Ghost. Eller om man vill köra Shadow, då kan man byta när man vill. För det står här längst ner, kan man acceptera och klara av det. Vilket utav dem. Och man kan byta när som helst innan det är färdigt. Men jag vill göra Shadow. Så vi ska se vad som händer. Vi har det här, in progress. Vi hoppar in i ett game med en gång så får vi se vad som händer. Kommer säkert gå pipsvängen med en gång. Nej, vi provar. Awesome. Dit ska vi inte. Vi ska gå vidare. Där ska vi. Banana crew for the win. Vi ska se om bananen klarar av det här. Får väl hoppas på att det inte tar allt för lång tid. Men jag tror jag vet på ett ungefär hur man ska göra. Det märker vi som sagt då. Det kan ju bara gå åt ett sätt och det är åt pipsvängen. Battle Royale. Vi ser något i den här kommentaren ladda. Kom ihåg, gillar ni att se, följ upp mina sociala medier. Twitter, Svint8. Kom in på Twitch, se mig streama. Ha trevligt. Snacka lite i chatten och se vad som minns. Svinto med W på Twitch. Kom gärna in. Streama lite då och då. Har inget direkt schema just nu. Har haft, men tiden är sådär. Men kör någon gång varje vecka i alla fall. Spelar vi allt möjligt. Från Fortnite till Apex. Farming Simulator. Vad som faller oss in helt enkelt. Men nu ska vi se om vi kan klara av den här då. Ska vi se vart vi går någonstans. Vi ska. Vart är det vi ska någonstans? Undrar om vi kommer in. Vi ska ta den här tror jag. Vi kör den. Båten kan jag nog bäst. Tror jag. Jag är inte säker. Är det den hela? Jo, det är det. Vi drar dit. Vi drar båten med en gång. Testar i alla fall. Då ska vi någonstans hit. Här någonstans ska det finnas. Jag tror det finns en där. Brevlåda och en brevlåda där. Som vi ska lämna de här planerna i sen. Ska se om jag kan hitta bägge två så kan jag visa så man vet. Både för Shadow och för Ghost. Det här blev ett jäkla hopp alltså. Nämen, vi glider sakta men säkert i mitt paraply. Om vi kommer fram, det vill säga. Vi gör så här, hur långt har vi kvar? Har lite avstånd i alla fall, 600 meter ungefär. Jag kommer nog inte vara ensam om att vilja glida ner dit. Ja, det här blir spännande. Se hur många tagningar den här filmen kommer ta innan vi klarar av att Deadpools fina båt. Ska vi se om jag lyckas med det här. Det är inte ens säkert att jag gör det. Hugger något vapen här med en gång. Vad är det här för någonting? Skjut på det. Tror vi gör så här. Vi ska ner här med en gång. Hoppa ner här. Wow! Tjena! Alltså jag kommer ju vara... Jag har då den där. Åh, jag får en challenge till. Vi ska ta sönder den här. Så! Åh, level 77. Den här datorn är det man ska till i alla fall. Då är den här då. Ta planerna. Perfekt. Nu har vi snott dem. Spring! Spring! Kan vi slå sönder den här då tror jag. För att vi ska in hit. Yes, kolla här, har vi en båt. Ta den här lite snabbt. Få med båten. Men då, nej.
Tar vi Deadpool-båten. Dra med en gång. Shit, pommes frites. Nu kommer vi säkert dö här. Ja, ni ser ju. Jag är ju kass på att skjuta. Det här blir spännande. Hur ska vi lyckas? Hur ska vi lyckas med det här, Tommy? Ja, jag är ju död. Så, tack. Förstår du min film? Det var inte det här vi skulle. I alla fall, nu ska vi upp här. Shit, jag har ju knappt någon liv kvar. Jag kommer ju gå åt pipsvängen. Se om jag hinner här. Jag tror vi ska hoppa upp här. Inte mer ammo. Fallat. Här ska vi nog kunna gena, va? Eller? Åh ja, inte så fin. Så. Här. Hoppar man ner här nu för den här trappan. Tjuff. Här har man för Ghost. Den här. Och Shadow ska ligga här borta, tror jag. Vi ska se. Titta, här har vi en. Ta lite mer om. Så. Då var den fixad. Här hade den Ghosten. Perfekt. Och ett nytt skin. Kalas. Kan inte bli bättre än sådär. Vi lämnar matchen med en gång. Så har vi liksom det färdigt. Ska vi se hur skinnet blir också. Se hur det ser ut. Sådär. Och jag gick upp i level också. Trevligt. Och där har vi fått skinnet. Brutus. Och vi får även en liten schysst väska. Schysst dödskalle. Och några schysst. Åh, schysst alltså. Riktigt nice. Haha. Perfekt. Nej, vad jag nöjd med. Så enkelt var det. Så, hoppas ni gillar. Hoppas jag hjälpte. Gillar ni? Glöm inte att gilla. Så ses vi. Ha det gött, hörni. Tjena!